Hej Magmyspodden. Lyssna och njut. Även om det kanske inte är jättemycket, men det är någonting. Varsågod. Du skriver inte så i den här liven. Är det klart? Är det uppfattat? Man skriver inte så i den här liven. Du kan skriva det till mig privat. Och jag kan säga direkt som nu att Karin Hotler, hon har precis mistat sin plats. Hon får inte vara med. Hon får inte vara kvar. Hon förstörde halva liven för mig den här gången. Det kanske är som jag misstänkte, att hon har inget bra tålamod. Bra Andreas, jag menar juryn. Bra jobbat att du gjorde så där. Bra, då tar vi bort dig också. Hörru du, jag säger på, nu varnar jag dig. Du verkar ju tycka om henne så jävla mycket och det är ju jag också. Men du, jag ska säga dig en sak. Om du går ut med någon jävla video på YouTube, då kommer jag att anmäla detta till din kommun. Jag säger det, jag varnar dig. För det där har inte någon tjej med att göra. Och du, man använder inte mobilen när man sitter och kör. Det borde hon veta, så det är inte mitt fel. Nu hör du vad jag säger! Ska jag anmäla dig till din kommun? Varsågod, ligg ute. Men tänk efter. Det var inte mitt fel som gjorde att hon råkade ut för det där. Utan det var hennes beslut som höll i mobilen när hon körde. Man ska inte hålla på med mobilen när man sitter och kör. Fatta! Men va? Dog hon på sjukhuset för 2 timmar sedan? Det kan väl inte stämma? Alltså, jag vet att hon var jävligt förälskad och galen och allting i mig. Men jag menar, alltså, jag måste kolla om de här uppgifterna stämmer. För att om det skulle vara så att de har ringt min mamma. Om det skulle stämma. Då är det ju något konstigt. Om det inte stämmer så ljuger de. Eller så ljuger Adde. Jurymedlemmen pratar vi om. Fan vad alla ska motarbeta mig från att få en bra tjej idag. Ja, men jag kan nästan förstå dem. Alltså, jag har inte jättemycket tid att prata ut om det här. Jag tänkte att jag skickar ett röstklipp istället. Men alltså, jag kommer ingenstans med dig, verkar det som. Alltså Adde, okej, Adde har ju rätt. Du är ju stor. Du är ju kraftig just idag. Men sen när du får dina magrutor, det kanske tar, som du säger, 3 år. Men du har fortfarande dina 5 år. Eller, jag menar, du har ju fortfarande dina 5 barn. Jag känner nästan att de förtjänar egentligen att ha sin mamma hos sig. Nej. Nej, det är lika bra att jag förstör mina känslor för din mage och navel, eller framförallt din navel. Jag kommer aldrig mer kunna få runka till din navel. Det är lika bra att inse det. Jag ska höra med min mamma idag angående om någon har hört av sig eller så. Det lovar jag, för att jag känner att jag måste kolla upp om vissa grejer stämmer. Om nu Karin Hotler dog eller inte, det vet jag inte. Men jaha, förlåt. Jaha, förlåt. Jag trodde det var min mamma. Förlåt mig. Ja, nej, jag kanske skulle låta bli att vara tillsammans med din navel. Jag kommer ju aldrig kunna komma över den annars. Alltså, jag vill verkligen välja rätt tjej. Jag vill verkligen välja rätt tjej. Jag vill verkligen det. Men det. Men hur.
Alltså hur, av de uppgifterna du vet, satt hon med mobilen i handen när hon krockade? För jag tänker liksom att man får ju inte använda mobilen under bilfärd. Och hade hon försäkringsbälte också, då ska det inte vara några problem. Men tydligen var väl den här bilen antagligen gammal. Och sen var den inte direkt trafiksäkrad heller. Eller ja, alltså jag försöker tänka liksom lite grann så här positiva saker här. Jag menar, hon nämnde någonting om att hon hade en Ford. De kanske inte är så säkra då. Alltså, ja. Jag vet inte. Jag vet inte. Och dessutom, om hon sitter och kör och pratar med sin mamma i telefon, med handsfree, med telefonen. Med handen. Eller sitter och fifflar med mobilen. Ja. Men då är det väl fan inte mitt fel att hon är död. Det var ju hon som valde att använda mobilen under bilfärden. Men å andra sidan, jag kan gott tänka mig att hon är död. Med tanke på att de sa ju själv liksom att... Jag menar, nu har de ju tagit fram en sån här grej så att det är helt förbjudet att prata i mobiltelefoner. För att mobiltelefoner skapar ju också, att man kan få delskador. Och sen kan man ha otur och dö också. Så där gick vi egentligen miste om en polis. Nej, det är lika bra att jag kommer över din navel. Det spelar ingen roll hur mycket jag än tycker om den. Jag får helt enkelt inse det. Camilla, som en avskedspresent, du ska bo kvar i Örnsköldsvik. Jag är ledsen. Jag är ledsen för allt det här. Jag är ledsen för att jag var så kär och allting i din navel. Det spelar ingen roll hur jag gör. Jag kan lika gärna välja den här bonustjejen, Gabriella från Norrland istället. Hon bor visserligen i Täby idag, men hon har ingenting med Johannes Di Matteo att göra. Hon har hållit sig till mig hela vägen tills nu. Så jag funderar faktiskt på att ta henne istället. För jag menar, hon har ju utseendet. Hon är ju delvis, vad hon nämnde. Hon var visserligen några år yngre än Karin Hotler. Karin Hotler var ju ungefär 31, tror jag. Fy fan, vilken död. Och dö just då, när man är 31 nästan, 32. Åh helvete, jag har bara 5 minuter kvar innan de kommer och ska laga mat med mig. Nej vännen, jag måste släppa telefonen. Men inget mer tjafs om det här med Karin Hotler, jag orkar inte. Det var tillräckligt jobbigt igår. Och hade inte Evelina varit där och gjort mig förbannat på Johannes Di Matteo, då hade vi inte pratat om det och då hade det inte blivit som det blev idag. Så egentligen kan man ju säga att det var där allt började med Evelina. Hon är ju livsfarlig att ha att göra med. Nej, är hon? Hon är död. Ja, men hon hade ju magrutor. Alltså, hade hon inget försäkringsbälte? Förlåt mig, jag måste käka. Ja, förlåt mig, jag orkar inte mera just nu. Kommer alldeles strax. Ja. Så, nu är jag tillbaka. Är alla med? Vi är med, vi. Bra. Jaha, då kör vi. Första, nej vänta här, vad blir det här? Det här blir väl åttonde, blir väl sjunde eller åttonde? Åttonde blir det väl. Sjunde eller åttonde Skype-dating-tävlingssamtalet. Idag blir det lite speciellt. Det är ju så att Karin Hotler har ju tyvärr gått bort tack vare en bilkrasch som hon körde in i något
Något plank eller vad fan det var frågan om, och jag vet inte mer om det var stor hastighet eller om det var liten, det vet jag ingenting om. Jag vet bara att hon har kraschat och hon avlev. Och det var ingenting som vi ville. Därför, precis, jag skulle precis säga det, Sofie. Därför känner jag så här, vi måste hålla en tyst minut för henne, tycker jag. Så att hon vet att vi tänker på henne. Och jag tänker sätta på en av de här låtarna som jag tror kan vara någonting. Och den kommer att heta Heart of Glass av Blondie. Det är väl en bra låt? Ja, ta den då. Så att jag tycker att vi siktar på den och ber för henne som nu ligger troligtvis i bårhuset. Så att vi tar en tyst minut där. Så, då har vi bett och då har vi hållit en tyst minut. Jag har riktigt fått. Vänta, Karin Huttler, lycka till där uppe. Vi ses om 50 år då. Ja. Riktigt. Då var det avklarat. Det var jobbigt, men handen på hjärtat så... Hoppas jag att hon vet att jag tyckte sjukt mycket om henne innerst inne faktiskt. Det tror jag hon verkligen gör. Så nu vet hon det. Vi går vidare till nästa ämne. Så maten och framtids... Alla de här sakerna som vi har pratat om. Vem har ordet? Bror, jag hoppas att de kan göra det. Om själen inte finns i kroppen så är det nog kört, men kanske, om hon får tid på sig så kan det kanske funka. Och jag tycker ändå att de ska, om hon nu ligger i bårhuset, då måste hon få en chans att komma ut. Och jag tycker inte att hon ska begravning och sånt där än, utan jag tycker att hon ska ha en chans att komma tillbaka på kanske 3 veckors period ungefär. Och om vi önskar riktigt ordentligt så kanske hennes själ kommer tillbaka också. Så att, men då måste man också försöka hitta vägen till att hjälpa henne tillbaka. Jag hoppas att det går. I och för sig, allt går ju inte, men jag hoppas att det gör det. För hennes skull. För oss alla. För min skull. Ja, vi kan ju inte göra något annat än att hoppas. Fan också. Jag vill så gärna ha henne tillbaka. Tillbaks. Åh. Snälla Gud. Låt Karin Hotlers själ få vandra tillbaka. Till hennes kropp. Jag är ju ändå kristen och jag tror på dig. Låt Karin Hotler, min fru, låt henne få komma tillbaka till oss. Det önskar jag verkligen av hela mitt hjärta. Okej, ja, men då kan ju hennes pappa hjälpa till lite grann. Men vi måste ju spela av min röst. Men hur fan mig ska vi göra det då? Kan du göra någonting? För hon gillade ju att vara hos dig också. Kan vi lösa det här problemet med min röst på något sätt så kan ju det kanske hjälpa. Men jag kan ju inte göra så mycket åt den saken just nu. Om jag bara hade haft körkort och bil. Men kan de inte skjuta upp begravningen minst en vecka, 2 veckor i alla fall. Så kan hon i alla fall få en tid på sig att återhämta sig. Bror, jag vet inte om det här räcker, men har du någon form av högtalare eller någonting så att du kan spela upp det direkt på mobilen? Eller någon sån här, vad fan heter det, någon sån här surroundljud eller någonting?
Får ta om det, vilket sjukhus ligger de på? Eller bårhuset? Men i vilket fall som helst, vi måste få den här begravningen runda slänga 2 veckor framåt åtminstone, om det ens är möjligt. Men vi måste göra vad vi kan. Men det här med, alltså du bor ju i Eskilstuna. Hur ska du kunna ta bussen till det sjukhuset? Ja, det skulle kunna funka. Men är det tillräckligt bra ljudkvalitet på den då? Alltså jag tänker på att jag sitter ju visserligen på en Nokia, men det kanske inte är tillräckligt bra. Men har hon tillräckligt bra? Jag menar fan, hur ska jag kunna få... hur ska jag prata till henne då? Så att hon liksom fattar att jag verkligen tycker om henne då. Ja, men det finns i alla fall potential till att det går att väcka upp henne. Det verkar ju att det verkar ju som att det gör det. Men det finns en annan möjlighet. Men det kanske inte heller är bra. Eller jo, fan, nej, det kanske går förresten. Du vet Skype. Man kan ju skicka in ett röstklipp där. Nu ska jag säga. Bror, snälla, hoppas din röst hjälper. Du behöver din snälla, vackra fru. Det håller jag med om. Jag behöver verkligen ha henne i mitt liv. Ja, jag måste det. Min alternativ är ju om jag skickar röstklipp till dig på Messenger på Skype. Och sen kan du spara ner mina ljudfiler därifrån till din mobil. Och sen kan du skicka dem till henne liksom. Så kan man också göra. Nej, men du har rätt. Jag behöver verkligen ha min fru. Jag hoppas inte att hon går miste om... Ja, det lär hon nog göra förresten. Hon kanske går miste om sin polishögskola nu. Men hon kan säkert söka in sig igen. Ja... Du bror, jag måste fråga dig direkt här. Vem älskade hon mest förutom mig, tänker jag. Jag tänker så här, jag skulle kunna göra ett försök, ett handtag att säga starka saker till henne på röstklipp. Och jag skulle kunna prata i mitt rum och säga så här, Karin Hotler, jag vill att du, din själ går tillbaka till din kropp på bårhuset. Och då talar jag då om lite grann så här, lite grann i förspänt. Och jag ska också lägga över lite ljudklipp och sånt där till din syster som man kan spela upp i närheten av din kropp och sånt där. Och sen så... Men jag tänker så här, kan de inte förlänga begravningen till någon vecka i alla fall? 2. Och sen måste hon ju sitta och ligga, menar jag, i respirator också. Ja, om det nu finns en chans för henne att återvända, då måste vi ju ta det. Får se här, imorgon då lagar jag mat. Men jag kan göra det efter. Vilken tid skulle hon logga in förresten? Men om du ska öppna en ny Skype, gör det ikväll. En ny som är speciellt ämnat för det här. Och ha ett skanningsprogram och kolla så att det inte ligger några virus och skit. Sen så fort du har fått mina röstklipp så laddar du ner dem. I någon form av en enhet eller någonting. Och sen får din tjejkompis syster ta med de här och spela upp dem. Om det nu går. Men vad som än händer, se till att de förlänger begravningen minst någon vecka i alla fall framåt. 2 veckor åtminstone. Det kan nog vara till hjälp. Åh herregud, ja, om det stämmer då måste jag ju spela in mig på rösten. Jag hoppas att det duger. Jag kanske skulle kunna sjunga en coverslåt till Karin, men hur sjutton ska jag kunna göra det? Jag måste bara tänka ut vad jag ska säga till henne. Men du har helt klart rätt. Det är faktiskt en underbar, vacker fru. Den världens finaste. Och hon skrev det också, att hon skulle kunna dö för mig. Vilket hon tyvärr gjorde.
Men det finns ändå en väg tillbaka och den vägen måste vi ta. Men då är det återigen att de måste skjuta upp på den här begravningen minst 2 veckor. Minst 2. För jag tror inte att det räcker med bara en gång liksom, utan det måste vara minst 2 veckor på sin höjd. Nej men jävlar, nu, vad dum jag är. Vet du vad, jag kommer tänka på en sak. Skype tar ju oftast längre tid att få liksom sån här... Ja, det är klart. Du kanske laddar ner dem förresten. Nej, det var inget förresten. Du kan ju ladda ner de här sakerna och sen kan ju hennes syster låna din mobil eller någon enhet eller någonting så att det ändå hörs liksom. Men vad som än händer nu, se till så att de skjuter på begravningen så mycket som möjligt så länge de kan. Om de kan skjuta på det uppåt en och en halv till 2 veckor, då vinner vi tid. Och den tiden kommer vara värt allt. Hälsa om det. Hej bror, förlåt att jag är lite seg att svara. Jag ska göra allt jag kan för att... jag tror att det kan vara bra om jag säger liksom att jag behöver dig. Dina barn behöver dig. Mina barn behöver dig. Det här med att... hur mycket jag tycker om henne. Jag har varit ledsen, orolig. Att leva utan henne skulle nog kännas jobbigt. Sen funderar jag på att nämna en sak. Men det kommer att göra jätteont i själen. Även om det kommer kännas skitjobbigt efteråt om hon nu skulle överleva. Och det är faktiskt om jag skulle kunna säga att... jag kan tänka mig för din skull att välja bort Skype-dating-tävlingen. Och bara hålla mig till dig och din mage i sånt fall. Och det är väldigt, väldigt starkt. Och det vet inte jag om jag skulle klara. För enligt henne så behöver jag ha minst 4-5 tjejer. Sen funderar jag i och för sig på, ja det är klart, det kan jag ju också säga. Alltså det här har jag i och för sig känt hela tiden. Att jag vill ju allra, allra helst att hon ska ligga med mig alltid, varje dag. Att jag ligger och kramar henne och myser med henne. Alltså hon ska egentligen allra, allra helst vara den jag allra helst ligger mest med. Men sen måste ju du berätta också vad hon har sagt till dig. Så att jag liksom också kan liksom sätta mig på, eller vad säger man? Sätta mig ner, handen på hjärtat. Verkligen berätta hur mycket hon betyder och såna saker. Men jag vet inte om jag vill offra min Skype-dating-tävling. Men det är väl kanske den enda lösningen för mig. Att kanske få en att vakna till igen. Men då måste ju återigen sjukhuset eller ja, där hon befinner sig ge henne tid också. Alltså ge henne säkert en vecka. Jag hoppas innerst inne att jag kan formulera mig. Men om det skulle nu fungera då får jag ju offra min Skype-dating-tävling. Visserligen så var det ju så att min fru Karin sa ju andra sidan att jag behöver ha minst 4 tjejer. Och jag fick ju fler, jag tror jag hade någonting på, vad var det vi kom fram till, 6-7 stycken. Så jag kan tänka mig att köra på kanske på typ 4-5 stycken. Men att det är hon och jag som ligger mest i sängen och myser och gosar och allt sånt där. Då. Precis som du och Emma liksom. Så ja, jag kanske får ta den vägen då. I och för sig, det är ändå så jag känner. Jag vill ju helst ligga bredvid Karin. Hotler helst. Men om det inte blir hon och jag, då måste jag ju välja ut en annan. Men ja, i första hand Karin. Ja, jag hoppas också att det funkar. Det här kan vara officiellt min sista chans att få tillbaka henne. Och om nu läkaren tycker att det kan ge med sig. Och även Fanny skriver samma sak. Att om hon lyssnar på mig så tror hon att det kommer funka. Och eftersom att kroppen ändå finns kvar. Så kan det fortfarande rädda henne. Och funkar det. Så räddar vi henne från begravningen också. Så att vi ska prata om det här idag på Skype-dating-tävlingen. Så får vi se om alla är okej med det. Herregud, jag hoppas att det funkar. Funkar det så...
Så får vi tillbaka en polis, och har vi otur så är det för sent. Men så länge kroppen finns kvar så finns det nog hopp. Gud, jag hoppas att det räddar henne. Jag lovar, bror, jag lovar att göra vad jag kan, och jag lovar att göra mitt bästa. Jag har också tänkt en grej till, men den kommer att vara väldigt, väldigt sorgsen. Jag kommer att sjunga en låt till henne också. En text som jag gjorde 97-98 faktiskt. Jag tänker att den har aldrig kommit ut, men jag tänker att så speciell som Karin är för mig så måste jag nästan ge henne den. Och jag tror faktiskt att den skulle kunna ge... Alltså den är så grym, alltså den är så... Den går på ett ungefär så här. Och du står ensam ute i natten, men det ser ut som du gått vilse. Men då kommer jag och hämtar dig i natt. Och så går den fortsättningen liksom. Jag funderar faktiskt på att ge Karin den faktiskt. Den har aldrig dykt upp någonstans och sånt där. Jag funderar faktiskt på att kanske låta henne få den. På så sätt kanske hon förstår hur jävla mycket jag tycker om henne. För den låten kommer jag inte sjunga. Alltså den låten har jag aldrig sjungit för någon tjej under alla de här sen 90, vad kan det vara, 90, från 97 tills idag, vad jag minns i alla fall. Så den låten tycker jag hon ska få. Det tycker jag verkligen. För det är en låt om en stor älskare. Sorry. Jag tänker nämna också att jag allra helst vill ligga bredvid henne varje natt, alla nätter tills dess att döden skiljer oss åt någon gång när jag är typ 85 år också. Ja, det tänker jag göra. Och sen med den låten, och sen tänker jag berätta av hela mitt hjärta och sådär, så att... ja, alltså det kommer egentligen, vad jag fattar så kommer det att krävas minst 4 tjejer att bo med för att kunna vinna över Johannes de Matteo. Men jag tror att 5 tjejer ska jag väl kunna skrapa ihop åtminstone om det nu går. Men det viktigaste nu är att rädda henne innan begravningen. Och vaknar hon till så blir det ingen begravning. Jag tror att hon behöver en kärleksförklaring. Och får hon den, och som Fan nu skriver, så finns det goda chanser att hon vaknar till liv igen. Och den här möjligheten måste jag ta. Så att jag har inte så mycket att välja på. Ska hon kunna bli min framtida fru och inte begravas? Jag tänker att så länge kroppen finns kvar och läkaren säger att det finns... potential till att hon kan återvända in i själen och sen i kroppen. Och sådär. Och sen förmodligen med min röst som vi har tänkt ut, du och jag tillsammans. Och det förmodligen räcker. Ja, men varför inte? Då gör vi så. Fan att jag inte har körkort och bil. Fan alltså. Hade jag haft det så hade jag ju varit där nu. Bror, jag har bara hört att... den här stödpersonen som jag hade idag när vi lagade mat, fisknuggets med ris. Jag frågade lite grann och visade lite vad vi hade skrivit. Och enligt den personen så säger hon så här till mig. Alltså döda människor, är man död så är man död. Men man ska ju inte, men sen säger jag så här, man ska ju inte heller säga att det inte går heller. Jag skulle bli chockad om det gick, för jag har aldrig hört talas om det innan, inte hon heller. Så vi får nog vara beredd på att det nog inte går. Men jag kan absolut göra ett försök. Men jag kan absolut, bror, göra ett ärligt försök. Det kan jag absolut göra. Men jag tror att det är onödigt. Som jag har hört så verkar det vara... Visst, okej, jag ska inte heller säga någonting. För att min mormor, till exempel. Nu ska jag inte säga var hon var någonstans när det hände. Men... Jag säger så här, norr om stan, säger jag. Och hon hade fått någon sån här propp i huvudet. Och hon kunde inte gå eller någonting. Men de fick hjälpa henne på traven.
Och de liksom, hon gick där hela tiden och hon ville ju inte dö, men de sa så att de trodde aldrig att hon skulle överleva. Men hon kämpade faktiskt tillbaka. Så att jag säger så här, om Karin Hotler kämpar tillbaka så kan det finnas en möjlighet att det går. Men det är inte helt hundra hundra. Jag skulle säga att det är 55%. Eller ja, 45%. 45% till 55% däremellan skulle det ligga på. Det kan gå och det kan inte gå. Så mycket vet jag. I värsta fall så är ju JDM den stora flanen i det här spelet. Att det är han som har gjort det här möjligt att hon i så fall begravs. Jag lovar att göra mitt bästa. Det lovar jag att göra. Jag lovar att spela in ett röstklipp om det gör dig glad. Men jag undrar om det verkligen kommer att hjälpa mig. Eller ja, hjälpa henne tillbaka. Ja, i och för sig, det var min idé. Då har du rätt i. Fan också. Jag kanske inte borde ha nämnt det. Men ja, det var ju min chansning. Men ja, visst fan, men det var så det var. Okej, ja, men då gör vi så. Men jag kommer att spela in de här snart. Jag hoppas bara att de går hem. Sådär, Addeboy. Nu har jag spelat in till Karin Hotler. Det blev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det blev alltså, vad kan det vara? Det är väl 20 minuter. Förmodligen kommer det att höras. Får hon lyssna på de här. Nu har jag gjort mitt. Men jag kan säga att jag har gjort vad jag har kunnat. Och jag har verkligen gjort mitt bästa. All vad jag skulle lägga till, så allting kom automatiskt. Och när jag liksom hade den här känslan i kroppen, om jag vet ju fan hur jag ska lägga upp det, då körde jag direkt. Jag väntade inte eller något sånt, utan jag är väldigt nöjd med de här ljudklippen. Så nu ska du få lyssna av och ja, bedöma dem. Och jag har gjort precis, det här kom från hjärtat alltså. Det kom från hjärtat. Så att jag tänker att vaknar hon inte nu efter de här ljudklippen så tänker jag liksom, då har jag försökt i alla fall. Nu har jag gjort ett ordentligt försök. Och jag hoppas innerst inne att det här hjälper henne. Du kanske kan lägga till någonting själv du också, som du kan lägga i där. Och sen kan du skicka dem. Men så fort du har skickat de här, laddat ner dem, radera de här direkt då. Är du snäll? Ja, nu kan jag inte göra mer. Sådär ja. Hej på dig Karin Hotler. Det här är då Mikael. Jag tänkte då att jag chansar på att skicka ett par ljudklipp till dig. Jag tänker att du kanske behöver ha en form av en bekräftelse eller någonting. Så det här jag gör nu kommer att bli en rejäl chansning. Först och främst, jag saknar dig jättemycket. Förlåt om jag har varit tjurig och arg och så, men det beror inte på dig i första hand, utan det beror nämligen på de där jävla rumpa på häst, hästarslen, trollen som gynnar av mig hela tiden, varenda live och JDMs leksaker, det vill säga hans trollkompisar. Jag tänker så här, vad du betyder för mig, det är oerhört, väldigt mycket. Alltså, jag vill allra helst att du ska bli min officiella flickvän, framtidssambo, fru och partner, bära mina barn på sikt. Jag vet, om jag ska gå på magkänslan, jag tror att mina barn, om jag spekulerar i det, jag tror att de vill ha dig som din mamma. Och jag vet att de väldigt gärna vill ha dig också, innerst inne. Innerst inne. Du är första valet för mig.
Dessutom så matchar vi ju väldigt bra. Vi har ju alla, vad fan säger man, som du skrev, det perfekta paret. Oj, jag måste in på nästa ljudklipp. Vidare med ljudklipp nummer två. Alltså du är både söt, du är vacker, du är jätteunderbar kvinna. Jag skulle allra helst vilja ha dig som min framtidspartner. En grej som jag tänkte på häromdagen innan jag spekulerade hur jag skulle formulera mig, och jag tänker liksom att alltså det känns inte roligt egentligen att säga det här, men om det kan göra dig glad, jag kan tänka mig att vilja kasta bort några tjejer från min Skype-dating-tävling. Idag hade jag någonting på 7 eller 8 stycken tror jag. Men jag kan nöja mig med 5 stycken. Och om det gör dig så glad och allt sånt, så kan jag tänka mig att vilja offra hela Skype-dating-tävlingen. För det betyder så mycket för mig. Sen gällande det här med att ligga med varandra och bo ihop och vara sambos och sånt. Jag vill jättegärna ligga med dig varje natt. Jag vill att du ska veta det. Varje natt ska vi kramas och mysas. Och hålla om varandra givetvis. Ja, vad finns det mer att tillägga där då? Jag vill även uppfylla många utav dina drömmar också. En av dem var väl att du ville bli min. Av det som du har pratat med mig mycket om, eller ja. Du har ju inte direkt skickat röstklipp. Och video. Ja, jo, video har ju tjej gjort. Men du har ju inte skickat röstklipp och du har ju inte livestreamat med mig precis. Men nu har jag ett skanningsprogram, så. Antivirusprogram. Vidare, vad ska man säga mer då? Jag vet inte om det hjälper, men jag älskar dig, Karin. Jag älskar dig så mycket så att jag har varit jätteledsen att du. Ja, när jag fick höra liksom att du hade gått bort. Men läkaren har sagt till din syster och din familj, och sedan har de överfört dig vidare till Adde. Adde till mig. Och han säger då att det finns en möjlighet, och det är att vi pratar genom hennes, vad säger man, att vi pratar med dig när vi ändå är i det rummet. Och att det kan få också din själ att gå tillbaka. Och eftersom att jag har så attans svårt att ta mig till sjukhuset där du finns. Och jag har ju inget körkort och bil idag heller. Så tänker jag, då kommer jag på en idé att vi kanske kan sätta hörlurar i dina öron och spela upp de här sakerna. Och det var då jag tänkte att det här kommer att bli en chansning. Och jag har dessutom lovat att på något eller annat sätt så ska jag närvara dig. Och då tänker jag att då spelar jag hellre av min egen röst och skickar det här till din syster, och din syster spelar upp det. Så att du inte tror någonting annat. Ja, vad ska man säga mer? Jag har också skrivit en låt om dig, även om jag inte hann så jättelångt, men i alla fall en liten halva. Den här låten vill jag ge dig. Jag hoppas att du ska förstå innerst inne att jag verkligen tycker om dig så mycket. Den heter då Ensam ute i natten. Och det är dock en låt som skrevs häromdagen. Jag har också tänkt en grej till, men den kommer att vara väldigt sorgsen. Jag kommer sjunga en låt till henne också. En text som jag gjorde 97.
798 faktiskt. Och det är dock en låt som skrevs häromdagen. Och jag tänker att jag har inte hunnit långt, men jag tänkte det i alla fall här, hälften. Jag tänker i alla fall, det är i alla fall ett smakprov av den. Ja. Och du står ensam ute i natten, men det ser ut som du gått vilse. Men då kommer jag och hämtar dig i natt. Jag ser så sorgsna ögon, men det ser ut som du gått vilse. Men då kommer jag och hämtar dig i natt. Det finns ett annat sätt att gråta. Kom till mig när natten är över. Jag tar hand om dig så kan du inte ligga och gråta. Det finns ett annat sätt att gråta. Kom till mig när natten är över. Jag tar hand om dig. Så går den. Jag har inte hunnit längre. För jag kommer inte vidare på den texten. Som sagt, jag tycker verkligen om det jättemycket. Oj, jag måste in på nästa ljudklipp. Vänta. Som sagt, jag tycker verkligen jättemycket om dig. Kanske mer än du tror förresten. Jag ber verkligen om ursäkt att jag har varit sur och buttrig och sådana saker. Men ja, jag vill inte avsäga det. Men vissa av de här arga generna har jag efter min farsa. Det kanske inte är något roligt att erkänna det, men jag måste det. Och jag lovar också att inte vara så arg och tjurig och sådär på dig. Det var fel det jag gjorde, förlåt. Förlåt gumman, jag vill att du återvänder. Nästa steg. Sofie, hon har blivit helt konstig alltså. Hon har... Hon kallar mig för jättedumma saker. Men jag, hur som helst, det var ingenting jag nämnde, ville nämna här. I vilket fall som helst, Skype-dating-tävlingen går väl så där, men det var mycket roligare när du var med. Och jag tror faktiskt att du kan bli en underbar flickvän, underbar fru, partner och allting. Jag vill att du återvänder. Mitt liv med dig skulle bli någonting som jag verkligen har drömt om. Mitt liv med dig om varför du ska återvända och försöka vakna upp är att... Ja, det blir väldigt svårt att ersätta någon som man verkligen älskar och tycker om så mycket som jag gör med dig. Men vem skulle kunna ersätta dig? Och jag vet själv att mina föräldrar väldigt gärna vill ha dig som svärdotter. Och sen min syster mer än jättegärna vill ha dig som svärdotter. Svägerska. Och jag tycker ju faktiskt om dig hur sjukt mycket som helst. Och jag vet inte om jag kan bli mycket, mycket mer allvarligare. Ja, hur ska jag avrunda här nu då? Jag har hört att din familj har varit där. Och att din syster förmodligen står bredvid dig. Och att din farsa ska väl hem från England och se om han kan göra någonting. Ja, jag har inte så mycket mer att tillägga. Men som jag sa, jag vill jättegärna pussa dig. Jättegärna kyssa dig på munnen. När du lever givetvis. Jag vill jättegärna bo med dig i framtiden. Jag vill jättegärna ha den här villan med dig. Jag vill jättegärna dela allt och så med dig. Akvariefiskar, katt och hund. Och vi kan ha det hur roligt som helst. Och som du sa till mig förut. Du och jag och Sofie. Eventuellt kissgubben. Fenny Petronella. Vi forever. Vi mot världen. Men om jag får säga det så här. Du och jag generellt mot världen. Men de andra är givetvis inneboenden.
Så, och sen var det här också med Adde och Boy skulle jag lägga till. Får jag lägga, jag gör det också. Adde, Boy och jag, vi funderar kanske på att köra go-kart igen. Och vi funderar på att tänk om det skulle vara så att du möter hans tjej och jag möter Adde. Och så kan vi liksom tävla mot varandra och liksom säga så här, den som vinner först får möta den andra. Och, ja, du förstår. Liksom om vi säger att du vinner första ronden mot Emma, hans tjej. Och så möter han mig och så kanske vi säger att han vinner, då får han möta vinnaren i första heatet. Nu ska vi se. Ja, nu sitter jag och funderar mer, vad ska jag lägga till? Jag tycker faktiskt att du har varit nog den finaste beundraren jag någonsin haft. Eller ja, jo, det finns ju andra också givetvis, men de har ju hoppat av visserligen tack vare trollen. Men en av dem är ju du. Det är inget snack om den saken. Jag hoppas att det här hjälper dig att överväga och springa tillbaka. Jag hoppas att du vet vad det betyder för mig. Jag hoppas innerst inne och hela. Och dessutom, glöm inte att Sverige behöver också en polis. Och det är ju dig. Och de behöver dig. Sverige behöver dig. Stockholm behöver dig. Sverige behöver dig. Och jag och Adde, vi behöver dig. Och mina barn behöver just dig. Och sen ska jag avrunda med en sak. Jag tar det i nästa ljudklipp. Vänta. Så, och då ska väl jag avrunda med en liten låt då. Jag hade en liten minnesstund för dig också. För liven. Om just dig. Där jag hade en tyst minut och jag önskade att du levde idag. För jag tänker fortfarande att vem ska ersätta dig? Den låten som jag valde går så här. Den låten körde jag. Det är en av mina favoritlåtar faktiskt. Blondie heter den. Heart of Glass heter den. Det betyder tydligen ett hjärta av glas. Och jag tycker att den passade det här ämnet väldigt bra. För att varje gång jag lyssnar på den så känns det rakt upp i håret liksom. Eller ja, i hjärnan att det liksom känns sköna känslor. Jag tänker att den här känslan måste jag bara använda. Ja. Det finns väl inte så mycket mer att tillägga, men som jag sagt innan, jag firar alla traditioner med dig, om du nu hade levt. Jag blir jättegärna din partner. Jag hoppas att du får modet tillbaka. Jag hoppas att det var ett par jättegoda och fina röstljudklipp. Jag önskar att du kunde vakna efter allt det här. Så jag får väl säga tack till Adde, Boy, 88. Jag får tacka ett stort tack till din syster då, vad hon nu heter och vem hon är. Jag får tacka till din familj. Jag får tacka till läkaren då som ändå, ja, att vi ändå chansade på det här. Och jag tackar väl mig själv då för att jag själv kom på idén. Tack Mikael, tack. Och jag hoppas innerst inne att du överlever. För det här var en chansning kan jag lova. Ja, nu är det väl bara att hoppas på tur att du vaknar på sikt. Eller på sikt, vad fan, att du kommer tillbaka. Som jag kanske skulle ha sett. Snälla Karin. Vakna.
Du vet hur gärna jag vill att du ska bli min. Innerst inne vet jag att du jättegärna vill ha mig också. Och jag vill ha dig. Och dessutom en grej som jag råkar missa här, men ja, jo, du betyder faktiskt allting för mig. Du betyder allt. Och jag kan också avslöja den redan nu att jag har till och med pratat genom luften. Och sagt till liksom så här: Karin, jag vill att du ska veta att jag verkligen tycker om dig och älskar dig. Och jag vill att du återvänder. För att din kropp finns fortfarande kvar. Och det finns förmodligen en chans att du kan fortfarande komma tillbaks till oss. Och det var det jag gjorde. Ja, nu har jag sagt mitt. Jag vet inte riktigt hur jag ska gå vidare, men jag har sagt mitt faktiskt. Jag hoppas att det var jättetrevliga ljudklipp. Och att du älskar dem. Och att du återvänder. Och jag säger tack. Vi kanske hörs. Pussar och kramar. Hoppas att du kommer tillbaka till oss. Ja, kanske det. Men du bror, jag kan säga så här. Jag börjar bli så otroligt orolig. För de här de här ljudklippen och allt det där. Det känns liksom inombords. Jag hoppas i alla fall att jag hoppas innerst inne att, alltså gud fan, alltså jag börjar bli så jävla orolig. Jag kanske inte skulle ha spelat in det, men samtidigt jag ville ju att de skulle veta det. Sen har jag ju i sig inte sovit så jävla bra heller, för jag har tänkt mycket så här. Egentligen så ska man ju i sig kanske inte vad säger man? Återuppliva någon liksom. Men jag känner att jag måste. Ja. Alltså jag känner mig så himla. Ja, det är en känsla jag har. Jag skulle bli jätte. Ja, jag vet inte. Men jag har i alla fall bestämt mig för att om hon nu inte kommer tillbaka, då måste en annan tjej in. Men rapportera hur det går. Okej, från och med nu, gubben, ingen mer raggande eller runkande eller något sånt där, utan nu måste vi vara väldigt rädda om de här deltagarna. Nu måste vi göra det här så bäst som möjligt för Karin Hotlers skull. Jag hoppas att hon kommer tillbaka innan det är för sent. Ja, men det har du gjort. Va? Vadå, är det sant? Men hur är det möjligt? Hon var ju i frysen. Eller vad fan? Bårhuset menar jag. Men Karin, krockade inte du i bilen eller vad det var? Men du, Jurre, du vet ju vem du är. Hur lyckades hon överleva? Jag fattar inte. Var inte hon i bårhuset? Och hon dog ju. Hon dog ju. Hennes själ. Jag fattar ingenting nu. Men Karin, hur fick du medvetet tillbaka? Alltså efter mina ljudklipp eller ja. Jag vet inte hur det gick till, men. Hur mycket hörde du förresten? Var inte du helt. Ja, det kanske är som djur hade sa. Men gud, det är inte sant.
Jure, jag måste verkligen prata med dig sen. Bror, jag fick också veta alldeles nyss av hennes syster. Jag kan inte få fram ett ord just nu. Jag är chockad här. Splittrad och allting. Jag känner att det här händer inte. Jag säger så här. Ta över. Hej Adde, oss emellan. Du måste ta bort Karin Hotler från den här sidan. Det kan förstöra alltihop. Jag vet inte, var du tvungen att lägga in den nu när vi höll på med den här liven? Jag vet inte om jag ska våga tro på det eller inte, om hon lever eller inte. Jag vet inte. Men det känns som om jag har gått på alltihop, att vissa har ljugit för att kunna tjäna de här röstklippen och sen trädde hon tillbaka för att kolla om jag verkligen älskar henne på riktigt eller inte. Alltså ta bort henne ur chatten. Snälla, gör det. Tillfälligt i alla fall. Jag kan inte få fram någonting just nu för jag är tillräckligt chockad. Du kunde väl ha väntat på att lägga till henne. Men snälla broder, ta bort henne. Om jag gör det, då blir hon jätteledsen på mig. Och det är bättre om du gör det. För jag menar, nu lyckades jag inte få någon syl i vädret. Jag tror inte att hon dog. Jag tror att hon har varit levande hela tiden. För att jag menar, hur ska hon annars kunna få medvetet tillbaka? Jag tror faktiskt inte att hon har... Jag tror att både du och jag har varit lättlurade här. Jag tror att hon har levt hela tiden. Och sen hur hon kommer ut ur frysen och allting sånt där. Ingenting utav det stämmer. Antingen så har du varit på bårhuset på sjukhuset. För om du inte har varit det, då måste du ha blivit lurad också. Men oss emellan, ge fan i att spela upp det här ljudklippet. Oj, då kanske du också har blivit lurad. Alltså jag vet inte 100-100, men det verkar ju väldigt ologiskt att hon kommer tillbaka. Jag tror att både du och jag har blivit lurade. Jag vet inte om jag ska säga någonting av att... Jag tror inte att hon dog. Jag tror att hon ville se bevis först att jag verkligen älskade henne. Och det fick hon ju bevis på. Men sen så gick ju de där jävla samtalen ut direkt till de där jävla kanalerna också. Fan också. Hon kanske inte... Jag tror att det är något lurendrejeri här. Bror, i vilket fall som helst. Vi måste få bort henne. Vi måste få bort Karin ur chatten innan... Så att man kan liksom prata mer med de andra. För jag vågar inte just nu. Du är ju i sig mod, admin. Du kan fortfarande ta bort Karin ur chatten. Ta bort henne. Alltså förlåt, men jag fattar inte. Jag fattar inte. Jo, men jag är jätteglad och allting. Men det är bara det att jag är så himla chockad. Och jag har liksom... alltså jag är chockad verkligen. Alltså jag är chockad. Alltså jag kan inte få fram ett ord. Jag var helt säker på att hon skulle dö. Och i fredags och i torsdag så har jag varit jätteledsen för att hon skulle gå bort. Sen när... vågar man nämna något namn? Addeboy nämner att Mikael, hon är död. Då grät jag faktiskt. Och sen nu kommer det här upp. Och jag är så... Jag är skärrad. Och när man är skärrad, då är man verkligen glad... Man är ledsen, man är mitt emellan, man vet inte vad man ska säga.
Nu såg jag att du hade tagit bort henne. Tack. Nu kan jag gå tillbaka till chatten. Jag vet inte fan hur jag ska ta det här. Men det du skrev, Karin, du får vila idag. Kul att du är tillbaka. Punkt. God natt. Ja, ett stort hjärta till dig. Eller vad man säger. Jag tycker att vi behövde det här. Tack, verkligen tack. Men nästa gång förvarna mig. Är du snäll? Sådär ja. Tack för att du lyssnade på Magmyspodden. Hoppas att du gillade dagens poddavsnitt. Gilla, dela och prenumerera gärna för mer framtida verk av Magmyspodden.